Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Grella skickar öl igen, eller igen, hela tiden. Tack som fan. Det här är en Mangolicious Sour Punch IPA på 6% från Södra Maltfabriken. Länge sedan jag drack när det från. Ställ mig frågor, ni vet det här med IPA och grejer. Och genomskinliga flaskor och UV-ljus. Inte optimalt. Jag kommer att välja att hälla väldigt försiktigt till början, för det är väldigt mycket bös i botten. Det är mitt val i alla fall. 24,90 kostar den. Grön, tråkig, bottle cap. Kommer ganska mycket partiklar ändå. Då får vi en klar dryck med vitt skum. Mycket bubblor. Passionsfrukt. Ja, det tycker jag. Vilken fruktig syrlig smak med inslag av mango, passionsfrukt, färska örter, blodapelsin, okej. Okay. Ja, kanske mango. Det andra vet jag inte, men kanske mango och passion. Passion känner jag ju tydligt, men... Ja, men vi testar väl då. Hej! Då är frågan vad de menar med sour punch. Det här känns ju som en blanddryck faktiskt, om jag ska vara ärlig. Framgår inte. Jag skulle inte säga sur IPA, utan en... Ja, punch som i lemonad. Sour lemonad chosan med passionsfrukt och... Så jag vet inte vad jag ska... Svårt att säga. Vad är det? Vad tycker jag? Vad vet jag? Vad vill jag? Varför är det så här? Vad är det för dag? Ja, det är lördag. Det är travet. Jag har gått åt helvete som vanligt. Jag var säker. Alltid. Den är frisk och fräsch, men många säger, ja, men är det en öl när man frågar någonting? Ja, den är bryggd så. Den kanske har gjort det. Här känns det som de har bara tillsatt massa juicer för att få smaka också. Det gissar jag. Det vet inte jag. Men så känns det. Antrapsnittet ligger på 306, 700 ratings. Ja, nej, men gillar man det här, då tror jag man kan gilla den. Jag kan inte riktigt köpa det här konceptet. Den är frisk och okej, men det blir inte roligare. Ja, snittet är ju på 3. Jag hade kanske hamnat där om det var något normalt, men här tror jag att det har mockelchonkats och av princip själv drar jag ner lite, och jättefestlig är den inte, men nej, och eftersom informationen inte framgår heller hur det riktigt har gått till här, så... Vi har ju bara ett namn att gå efter. Så att lite udda får man väl tycka. Nej, men jag kryper ner lite. Jag säger 2,8 idag. Tja. Thank you.